Sporting. Sporting är en hagelgren där man skjuter mot lerduvor. Skjutstationerna är placerade utefter en bana i naturen. Skyttarna vandrar mellan de olika stationerna. I Sporting varieras skyttet med olika skjutvinklar och avstånd. Lerduvorna kastas på ett sådant sätt att de ska efterlikna olika typer av jaktsituationer. Till exempel lyftande änder, höga tornduvor och även studsande markmål, så kallad rabbit. Varje skytt bär sitt eget resultatkort. Resultatkortet lämnas till domaren vid varje station innan skytten ska skjuta. Domaren fyller i antal träff och bom. Duvorna kastas som enkelduvor eller dubbler. En dubblé kan bestå av antingen skottdubblé, där första duvan släpps på ropet och andra duvan släpps när den första skjutits. Eller heldubblé, när båda duvorna släpps samtidigt.